Ja, klart för start! Det tyckte jag. Köra med insidan skallen här så han får bilen genom banan så han får en tid först och främst. Ja, kom igen nu! Nu kör vi! Ja. Oj! Ja, vilken tränare han är, Joakim Knudsen! Nu ska vi kolla på lite extra på Red Rocket här, Jerry Johansson. Ja, det är härligt.
att säga Jerry, men det var Yellow Camp som var först. Ska försöka att betvinga den galne norrmannen här. Nu är det fight! Kom igen nu!
viktig sak här.